Sheikh Ahmed Nabil och tillsammans med de andra ansvariga i Breding Masjid har utsett de 10 flitigaste eleverna som verkligen kämpar för att utvecklas snabbt. De är väldigt aktiva, de är väldigt motiverade och de är väldigt framgångsrika i sin hafal och läsning och hur man uttalar, uttal. Och det är de här tre kriterierna som våra lärare tittar på och bedömer. Och nu har de kommit fram till 10 elever, det är alltså 10 stycken elever som kommer få en särskild diplom. Och vi kommer ropa fram deras namn, för det här är viktigt. Alla är duktiga, men sen har vi de som gör det lilla extra. Som verkligen vill, som verkligen har en stark motivation. Och de ska vi ropa fram en och en nu för att uppmuntra dem och för att de ska vara goda förebilder för resten av barnen här. Okej? Okay? Sheikh Ahmed Nabil, varsågod. Roman ska förklara. Okej. Okay. Vem är bästa student och varför? Precis. Vem är bästa student och varför? Vi inte bara kollar Koran. Vi också kollar hur är hans eller hennes akhlaq, karaktär, tid, när kommer hon, hur han beter sig, okej, när, varifrån, var och allt. Så det är inte bara Koran, en person som läser fin Koran, och sen han har ingen respekt till mamma, eller pappa, eller till masjid, eller till lärare, det går inte. Sån Koran, sån islam, vi accepterar inte alls. Därför är det viktigt att kolla på karaktär och andra grejer också. Respektfull, ärlig och så vidare. Så Roman ska förklara, okej, okay, varför har vi nämnt, varför har vi valt den här personen som är bästa elev? Yes, ordet till Roman. Okej. Ja, välkomna till dem. Jag ska förklara lite om de elever som har förtjänat riktigt under den här tiden de har varit här och lärt sig, att de har varit motiverade, att de vill lära sig och inte bli tvingade. Okay? Så jag kommer att förklara lite om varje elev och sen välkomnar jag upp eleven till upp. Okay? Så nu vill jag att ni lyssnar. Vad är det som eleven gjorde som var bra? Okay? Så den första eleven som jag väljer, en underbar elev som är tyst under lektionerna, men tar det som en fördel för sig själv. Genom att öka sin kunskap på koranläsningen och kring sin egen karaktär. En elev som inte har varit i vår skola så länge har lärt sig otroligt mycket. Det handlar inte bara om att lyssna och lära, utan att praktisera och lära ut till andra är nästa steg. Så jag välkomnar upp Ayub Mohammed. Takbir. Jag fortsätter till andra eleven. En elev som är ganska tyst under lektionen, men tappar aldrig fokuset, utan pluggar och lär sig så det så bra det går. Hon har alltid varit aktiv och koncentrerad för att lyckas. Så jag välkomnar upp Mitra, en tjej. Takbir. Jag fortsätter. En lättlärd elev som visar mycket intresse under lektionerna genom att vara förberedd med sunna kläder eller att han strävar alltid efter sina mål genom att koncentrera. Försök att lära sig av sina misstag. Under en väldigt kort tid har han utvecklat enormt mycket. Och det är klart att han fortsätter att följa sin metod framöver. Det handlar inte bara om att lära sig med ett måste. Eller att föräldrarna skickar sina barn för att de måste lära sig. Utan att ha ett leende på ansiktet när man lär sig och praktiserar gör att eleven lär sig dubbelt så snabbt. Okej? Okay? Därför har den här eleven överraskat mig och lyckats. Så jag välkomnar upp
Abdul Latif Ibrahim. Masha Allah. Takbir. Takbir. En mycket speciell individ som alltid försöker oavsett vad risken är. En elev som försöker påverka en diskussion eller en uppgift och kämpa för sin åsikt. Så det handlar inte bara om att läsa, utan det handlar om att vara med i diskussionerna som vi har. Vid en så ung ålder krävs det mod, tapperhet och skicklighet. Och den här personen har det utan tvivel. Därmed vill jag hälsa personen välkommen upp och ta det välförtjänade priset. Selma. Jag fortsätter. Nästa elev. En fokuserande elev som behärskar förmågan att lära läsa strukturerat då det använder sig av olika strategier för att läsa rätt. Förutom det är eleven väldigt uppmärksam och kan märka fel på flera mils avstånd. När detta händer ser eleven upp för kamraterna och är ödmjuk, hjälpsam. Så jag verkligen välkomnar upp. Så hej. Tekbir. Jag fortsätter. En begåvad elev som jämt imponerar mig med sina välformulerande tankar och åsikter och trots frånvaro håller takten och anstränger sig för att ta igen. Gång på gång har eleven bevisat på ett moget sätt kan lösa komplikationer både kunskapsmässigt men även socialt. Så jag välkomnar upp Mariam. Mariam. Nu är det två Mariam. Så det är grupp två. Exakt. Eller Mariam. Den andra, exakt. Exakt. Det är fint! Jag fortsätter. Så när ni är tysta fortsätter jag. Kom igen, ni måste samarbeta med mig. Kom igen. Okej. Jag fortsätter. Denna nya elev har gått från att kunna mycket till att vara av de som utvecklas allra mest under en kort period. Trots att han möter hinder på vägen mot att nå sina mål försöker han och göra sitt bästa. Även om de andra eleverna gärna vill hjälpa till så är han på sin egna ben och siktar mot toppen. Så jag verkligen öppnar upp Suleiman. Tekbir! Jag fortsätter. En begåvad elev där han själv tar ett ansvar för sig själv genom att komma i tid, att delta i lektionerna och framförallt genom att vara en mycket aktiv person för att förstå konceptet på bästa möjliga sätt. En viktig strategi för att lära sig så bra som möjligt handlar inte endast om att skriva, läsa eller lyssna utan att fråga sig varför är nästa steget i den individuella utvecklingen. Mashallah, han har eleven gjort framgång och visat sin akhlak. Och vi välkomnar honom. Arash Hakimi. Tekbir. En oerhört bra elev som tillägnar väldigt mycket tid att läsa och träna för att nå sina mål. Eleven är en person med en bra karaktär som vi alltid förbättrar den dag för dag.
läser väldigt bra och borde hålla takten för att utvecklas. Jag känner honom, chef. Okej, vi välkomnar upp Farzan. Tekbir! När vi gjorde koranläsning, du vet, så alla kom och tog denna mikrofon. Det var bara en person som sa barakallahu fik när jag gav mikrofon till honom. Och det var Farzan. Han sa barakallahu fik. Alla bara tog... Men han barakallahu fik, tackade och sen tog mikrofon. Jag är väldigt imponerad. Takbir! Så små, små grejer, vi kollar. För vi är inte att slåsa presenterna. Vi, små, små grejer, vi kollar. Vem säger barakallahu fik? Vem säger tack? Vem säger hej då? Och vem säger assalamu alaikum? Wa alaikum assalam, tack. Ja, precis. Sista, vi... Ja, bra. Sista person för den här prisutdelningen. Nivå två, vi hade tre nivåer. Första nivå, mashallah, alla som deltog i, de har fått mashallah. De har jobbat bra. De deltog i frågesport. När vi går ut i utflyktning, vi spelar fotboll. Vi kollar där också hur barnen beter sig. De fuskar eller inte. Och sen sist, en elev som har jobbat mest och tagit ansvar. Kom fram själv, att jag vill vara gruppledare, jag ska ta den här ansvarig. Och han kämpade jättehårt, mashallah. Och han är... Det är precis, det är exakt vad vi vill se här. Att alla måste komma fram, alla måste ta nästa steg. Genom presentationen och visa oss er makt, power, ni kan göra. Så det är Yusuf bin Muzayyid. Välkommen! Takbir! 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 Bra! Mashallah, fint! Och fika barak, jag har inte hört. Och sen sista två presenter har vi. Det största nivå som vi har fått. Och de två har jobbat jättemycket, mashallah. Jag vill gå vidare att säga något extra direkt. Jag ska säga namnet. Och först och främst det är Munira som har jobbat mashallah mycket hårt. Och vi har fixat present 2500 kronor direkt cash till henne. Om hon är här så teknik! Så hon kan göra vad hon vill. Varsågod. Och sen sist. Ni vet, eller hur nu? Vem är det? Nej, inte jag. Snälla. Jag är inte bra. Jag försöker att hjälpa dem. Men ni är nästa generationen. Men ni ska ta den här lampan och gå vidare. Okej, inshallah. Vilken lampa? Vilken lampa? Vilken lampa? Precis. Och det är precis, som sagt, min son, min bror, Roman! Också 2500 kronor present till honom. Han kan göra vad han vill. Han kan bjuda oss till Pizza Hut, Max Burger. Vi kommer att äta inshallah med honom. Jag vill berätta lite. Som ni ser, Sheikh har delat ut mashallah väldigt många presenter. Men kom ihåg, ursäkta killar, lyssna snälla. Det handlar inte bara om att få ett pris. Det är klart man ska bli glad för att man får ett pris. Men allt handlar om att vi måste sätta det här. Jag vet att pris är pris, man blir glad för det. Men kom ihåg, vem är det du gör för? Vem är det du gör för? Allah subhanahu wa ta'ala, inte för mig, inte för Shia. Okej?
Så det spelar ingen roll om jag får den här pengen. Det spelar ingen roll om ni får de där presenterna. Vi är allt det här för Allahs skull. Vi är här närvarande eftersom Allah subhanahu wa ta'ala ville. Om vi inte ville det, om Allah subhanahu wa ta'ala inte ville det, det skulle inte hända. Därför måste vi vara tacksamma, vad vi än gör. Vi måste ställa upp för varandra, okej? Okay? Att lära sig, praktisera, lära ut. Tack! Jag vill bara säga en sista sak innan ordförande Orhan, som är ordförande för den turkiska föreningen i Bredinge Masjid. Jag vill framföra ett stort tack till honom för allt stöd som han har gett oss. Sheikh Orhan, han gör allt för att stötta barnverksamhet. Han försvarar oss. Han upplåter hela lokalen helt kostnadsfritt för att våra barn ska få möjlighet i lugn och ro och trygghet och renlighet att kunna lära sig Koran i Bredinge Masjid. Så jag vill att vi tackar honom med en jättestor applåd. Takbir till Sheikh Orhan! Takbir! Takbir! Tusen tack Orhan. Vi, inshallah, Allah kommer att ersätta dig, inshallah, i Maqiyam. Vi vet att du gör det här med hjärtat och det är någonting som glädjer oss. Vi föräldrar, vi är jättetacksamma att du finns. Och du kämpar och du försvarar våra rättigheter. Tack så mycket Orhan. Tack så mycket.